Välkommen till kanalen. Ja, idag är vi uppe hos Andreas utanför Övik. Vi ska titta på hans bygge. Miniskördan kan man säga. Han är redan där uppe. Ja, men han har ju byggt om den där lite grann. Modifierat den. För vi kommer ju träffa Andreas mer framöver. Så att det är bara att ställa frågor och sånt om jag har någonting åt honom. Så tar vi det när vi träffar honom nästa gång. För det här projektet ska vi ju följa lite. Och härligt att solen kom. Äntligen. Det har varit en lång vinter. Här nu springer vi upp till Andreas och tittar på den. Ja, du kommer att hälsa på igen. Ja, jag tänkte jag skulle kolla vad du håller på med. Ja, jag höll på att nämna någonting om att det kunde bli lite annorlunda med den här hembyggeslösningen. Ja. Nu har jag ju faktiskt lagt ner några timmar och byggt om två grepparen till en greppar. Ja, men det är på gång alltså. Ja, nu är det på riktigt. Ja. Nu är ju aggregatet kranspetshängt istället för att lägga som på vagn. Ja. Som en tvågreppar. Så nu är det en greppare. Precis. Jag fick igång den på skärtorsdagen. Då tog jag första träd och sen har jag underkört några timmar i alla fall. Ja. Det är ju lång väg kvar till någon finish, men det går att använda nu i alla fall. Jag är ifrån förra, när ni såg när det låg på bordet här. Ja. Då har jag ju korta ner nu. Jag har ju egentligen korta bort på två ställen där och där. Ja. Så det är typ 80 cm kortare. Justera om såglådan med en vinkel. Så att det blir som om du kapar bakifrån trädet istället för som när det var på låg på bordet, då gick ju svärdet uppifrån. Ja, just det. På ett annat vis. Ja. Gjort en upphängningslänk och lite såna där saker, så att sen har jag bantat bort mycket slang. Ja, det är så. Det var ju ett ormbo förut på riktigt. Ja. Nu är det bara lite stökigt. Men nej, det funkar. Skillnaden nu har jag ändrat om. Att jag kan inte öppna lika mycket. Nej, just det. Inte bara för att jag inte ska ta. Jag ska inte kunna ta såna där då. Nej. Såna träd, utan det är väl 20-25 cm som är absolut max som går i. Ja, okej. Okay. Men kran är ju inte någon superstark. Nej, precis. Nej, men variant och så där, så att han pallar ju inte och hålla på med vad som helst. Nej. Nej, det är inte så grovt material i själva kran. Nej. Nej, visst. Nu väger ju 168 kilo vägde den när jag tog ut ur garaget. Sen när du kommer till lite slang och grejer. Men ja. Jag håller mig precis strax under 200. Ja, just det. Så egentligen kvistknivar och matarvalsar och såg och allt är egentligen precis som i tvågreppsmodellen. Ja. Fast nu har jag gjort det lite mindre. Ja, men hydrauliken och det här då, är det samma kapacitet som förut? Ja, eller? Det är samma pumpar, det är samma allt egentligen. Förutom då att jag har bantat bort. Så ventilpaket in i traktorn har jag kastat bort. Det behöver jag inte längre. Nej. Jag har löst det med någon en 6-2-ventil istället för att kunna styra flera funktioner. Ja, just det. Till exempel för att kunna öppna matarvalsarna. Om jag bara vill stänga kvistknivarna. Ja. Då kan jag hålla in en knapp, då hålls de öppen. Eller vill jag öppna kvistknivarna och hålla matarvalsarna stängd, då kan jag göra det på samma knapp. Jaha, okej. Okay. Så att jag har egentligen bara en spak jag kör med nu. Ja. Det är för att öppna och stänga. Och sen knapp för framåt och back. En knapp då om jag vill pulsa knivarna. Eller kunna öppna eller stänga bara knivar eller matavalsar. Ja. Så att nu är det inte jättemycket slang ändå. Nej. Inte mot vad det var tidigare, för då var det ju hur mycket som helst. Ja, precis. Men det blir som ingen skillnad att man flyttar flytta de här grejerna från själva vagn och ut på kran. Ja. Man tappar ingenting på sånt. Nej. Det enda stora skillnaden är ju egentligen
vikten och kraften. För vi säger nu om när matningen startar, då vill ju kram följa med. Ja. Och som jag har nu, så har jag ju liksom lite dåligt med ergonomin för att kunna köra både kran och aggregat samtidigt. Så jag har lite svårt för att starta matningen och följa med kran. Så ett större träd blir lite besvärlig. Ja. Små träd, när man nästan håller hela träd upp i luften. Ja. Då går det hur bra som helst. Men det kommer någon utvecklad version av det här någon gång. Ja, det är bara början. Ja. Jo, det här är ju som version 1 av ingreppslösning. Alltså, ja, till exempel. Ja, det är ju själva upphängningslänken. Ja. Som gör att det går att ha aggregater både liggande och stående. Ja. Inte helt optimalt. Det är ju, den skulle ha suttit lite längre emot botten. Ja. För att när du matar ut trädet, då vill du hålla upp rotänden så att den inte dyker i backen. Men viktbalansen gör att han vill gärna ner. Ja. Hade upphängningslänken varit mer emot såglådan, då hade han ju lättare hållit upp rotänden när man skjuter iväg han. Ja. Så det är något sånt där som måste åtgärdas i framtiden. Och så ergonomin med spakarna och det här, för att kunna lättare liksom ta trädet. När man liksom börjar lägga kull träd, då kanske man vill dra trädet dit. Ja. Och då ska man ju kunna köra allting utan att flytta händerna. Ja, exakt. Ja. Men det kom. Det kom. Ja. Någon gång i framtiden så blir det gjort om. Och det är väl så när du ska byta ut traktorn också. Göra. Ja, det blir ju ergonomibiten blir ju när framdelen väl är klar, så ja. Kommer man ju kunna sitta åt rätt håll istället för att vrida ryggen ur lej och ja, sådana där grejer. Ja, men precis. Ja. Men det är väl ungefär så. Mm. Det är ju inte något mycket konstigheter egentligen. Ja, det är väl lite konstigheter. Men. Ja, jo, det är ju mycket hopp i det, men det är ju... Ja. Det är ju som ungefär som två grepps, fast det ligger åt andra hållet. Ja. Sen är det väl vridhuset som jag hade i två greppsversion när det låg på vagn. Det har jag ju flyttat över, så det sitter ju på kran nu istället. Så han vart ju jättemycket starkare. Ja. Han är lite för stark. Men det vridhuset sitter ju här istället nu då. Ja. Och ja. Styrkan är ju inget problem nu. Nu är det väl egentligen att kran ska vara lite starkare för att kunna hantera aggregatet fullt ut. Tar man med fullt allt som går med utskjut och allting nu, då blir det liksom precis på gränsen, för han orkar inte lyfta nu. Utan då får man som halv dra in. Men så länge jag inte använder utskjutet, då går det liksom helt okej. Ja, men det har ju kommit en bit på vägen i alla fall. Ja. Nej, och så den här då. Stadigare vagn som jag fick, som jag har börjat på använda och greja mig lite av då. Ja. Jag tog ju bara efter påsk här nu då, när jag hade provat lite grann, då kom jag inte åt att ta träd bakom mig. Aha, okej. Okay. Kran var till för svag och så för dålig sikt, så då tog jag bara rondellen och så skar jag av huvudramen. Ja. Lite grann då. Och så sen skjut ihop det som går. Ja. Och så har jag kapat av sista manken som sitter. Den har jag fimpat löst då. Så nu skjuter jag ihop vagn så här. Och så svett ihop en låda. Och så göt jag in i den förra helgen. Ja. Den här väger lite drygt 500 kilo nu. Det är precis att kran rå med och lyfta hit den. Jaha, okej. Okay. Det är ju inte riktigt färdigutrett det heller. Men det är egentligen bara svetsa två tappar som jag hittade som låg och skräpade som styrningar. Och så är det urholkat fram och bak, så man lägger bara hit någon spännband och så släpper man bara ner den. Ja. När man så lyfter bort den dit med spännbanden och så lyfter man bara den, så han är helt lös. Aha, okay. Han sitter inte fast, så tanken är väl att göra något enkomt. Någon vajerstumpar eller ja. Någonting som är bara kroka i. Så man inte behöver hålla på med spännband eller sånt där krångel. Nej.
Nej, det är ingen risk att den hoppar ur heller som den. Nej. Ligger. Nej, då ska man ju rakt läggen på läggen upp och ner. Ja, och det kanske är bra att ramla ur. Ja, precis, som man ska rå med och rätta upp den igen så. Ja. Nej, sen då när jag gör som skotar igen lossar jag 4 skruvar i ramen som håller ihop liksom profilerna. Ja. Och så sen ner med drivningen och så kör jag ut den till den längd jag vill ha. Ja. Sen då bakre manken. Den här biten jag kapade av av inre profilen satte jag fast i den. Så då styr jag bara in den och så i med en bult. Ja. Och så främre manken släpper jag ner över och så i med en bult och sitter där. Ja. Men nu har jag faktiskt ritat upp helt nya liknande skotarbankar som är stum. Ja. Och så gjorde jag en mall i trä. Och tittade om jag hade ritat rätt. Och så har jag lejt Avestavagnar nu då och skära ut de hjärnorna. Jaha, okej. Okay. Så att på någon vecka till så då har jag riktiga skotarbankar istället som stadiga då. Ser bättre ut då. Ja. Perfekt. Det är väl egentligen det som är. Du har ju testat kran lite grann också. Ja. Så att du har ju. Du vet att det håller. Ja, en håller i alla fall. Ja. Det är väl krampelaren som har varit den som har inte har velat vara med. Ja. Med förra vridhuset. Och det är väl. Jag väntar ju egentligen bara på att det ska börja spricka någonstans för. Man ska inte hålla på så här egentligen med så här då. Nej. Jag kör ju 200 bar jämnt på alla funktioner. Ja. Och det är 160 bar standard. Men då är det ju chocker i paketet så att jag minns det exakt men vi säger för vitt den här. Ja. För att häda den utåt så tror jag det var begränsat till typ 130-140 bar. Ja. Men där kör jag ju 200 nu också så det är ju 200 på allt. Ja. Så det bör ju inte hålla hur länge som helst. Nej. Men jag är medveten om det, så det är ju bara OK48 redo när det skulle hända. Ja. Det såg ut att gå bra det, Andreas. Ja, men det funkar ju för att vara
vara hopplockade grejer och 25 hästar så, ja, så fungerar den ju. Men det är ju som sagt, det är långt kvar innan det liksom är, ja, riktigt bra. Ja. Och det är ju som sagt, det är helt oskyddat, det är ju inga plåtar och ingenting, så det är ju lätt hänt att man ska råka slå av en slang eller en koppling eller något sånt där, men ja, med tanke på att det är inte en månad sedan jag har fått igång den som första försök, så är jag då mer än nöjd i alla fall. Ja, det är fortfarande i testläget. Ja. Ja, ja, och sen ska du byta ut traktorn mot en... Ja, framdelen där. Ja. Bara det blir byggt klart som, ja, men ni precis har sett förut i något tidigare, ja, avsnitt. Då. Den står faktiskt riggad nu för att svetsas färdigt själva, om man säger baljan och hytt och grejer och sånt där. Så att det kommer att hända en del i sommar, ja, om väder och vind och allt är med igen. Ja, vi gör väl som var sagt att vi fortsätter att följa det så att säga, så att vi, ja, får se hur det går. Jag minns inte vad det var förra gången du var här och tittade på kinesen. Nu har han ju gått nästan 1900 timmar. Ja. Så att han får ju veta att han lever. Men han, så länge lever han. Ja. Enda skillnaden egentligen nu mot tidigare är att jag satt i en elfläkt. Aha, okay. Istället för motorfläkten. Okay. Så att jag kan styra motortempen bättre. Ja. Jag hade ju lite problem att han ville gå kall och sådär. Så då kan jag styra den med elfläkt istället. Då. Jaha, okej. Okay. Och om jag vet att jag ska köra extra hårt, vill säga ett gruslass upp för en lång uppförsbacke, då har det varit precis på gränsen att han har klarat av att kyla. Ja. Då kan jag manuellt slå igång kylfläkten innan. Aha. Så att jag har lite extra. Ja. Så att den aldrig blir riktigt varm. Ja. Nej, så att det är väl det här med ergonomibiten som måste bli mycket, mycket bättre. Ja. Förut då hade jag ju ventilpaketet här. Ja. Med fyra spakar och grejer. Ja, precis. Nu kör jag med bara den här spaken. Okej. Okay. Då stänger jag aggregatet, öppnar aggregatet och så är det matning framåt och bakåt. Och så den här knappen är för pulsning då. Ja. Men man får ju göra en tvåhandskörning. Då brukar jag hålla så. Och så matar jag, och behöver jag pulsa då kan jag dutta på den där knappen. Jaha, okej. Okay. Och det är även den knappen som gör att jag kan öppna bara kvistknivar eller bara matavalsar. Ja. Och sen sågen är som tidigare. In och ut och så kedja. Ja. Så det är det här som är största problemet just nu med när du tar ett träd och så när du börjar på läggningarna. Då kan du ju vilja starta matningen och liksom levande kraft när trädet vill ner i backen. Då kommer du ju liksom och det kommer ju gå hur lätt som helst då. Ja. Ja. Mycket sådana där saker som, det är väl egentligen det. Ja. Det som är mest besvärligt nu med att köra, det är ju det där med spakar och grejer. Man får knyta. Alltså, det blir som lite korsning på händen också. När du, ja, kör jag åt det här hållet, då kör jag så där. Ja. Och ryggen får ju veta att han lever åt andra hållet. Då blir det ju som någon sån här, ja, övning. För att liksom komma åt. Så ja, att, ja, nej, det är ju... Ja, där har du någonting att jobba på. Ja. Det är... Men det kommer. Mm. Men... Det kommer ju nya dagar hela tiden, säger de. Ja, men gör det. Det var roligt att träffa dig igen. Ja. Och alltid roligt med lite besök. Ja, och vi säger väl på återseende. Ja, det kommer ju garanterat att det blir ett besök till. Ja, ja, men tack för idag. Tack för.